är vi och åker hemma här hemma hos Pelle och hans fru. Och vi får mat här som vi brukar få. Mycket fint. Vad är det du bjuder på för något? Jag vet inte vad den heter rätt, men det är fläskfilé och så är det makaroner eller sån här pasta säger man. Lite fint. Och sen är det bearnaisesås och crème fraîche, mango chutney. Åh, gott! Och sepeppar också. Jättegott! Nej, tack. Det är bra. Jo, jag kan ta. Får Anders med eller? Jättegott, Anders. Ja. Jag kan ta lite kaffe till. Slisk. Jag kan ta en slant istället. Ja. Kanske får det en gång. Om vi går hos Pelle och äter igen. Han lär sig aldrig. Det blir slut på allt. Nästan inte. Eller? Men gott var det. Vad tyckte du om maten då, Pelle? Ja, jättegodare. Just nu är vi i Åkerlänna utanför Uppsala. Okej. Och vi ska väl snart åka ner mot Degerfors. Jag tror det är Jakobs loge heter där nere. Och sen när pojkarna spelar där, då ska vi väl vidare till Kungälv. Där de ska spela på lördag. Just det. Och sen går resan uppåt till norra Värmland, tror jag det är, Molkom. Och efter det? Efter det så styr vi hemåt, men först ska vi genom Grycksbo. För att se att det är så kvar alltihop som är det. Ja, Pelle. Titta ja, hit. Ja, Peter. Berätta lite om gårdagen. Det var bra. Jättebra. Helt annan musik än man brukar spela. Riktigt fina nya bitar. Helt annan musik. Ja, mycket nytt. Ja. Ja. Vi ska demonstrera en ny gitarr. De tror vi är rika som troll i den här orkestern. Men den här har jag faktiskt köpt själv. En Hagström Viking bariton. Vet ni vad det betyder? Det betyder att det är tjockare strängar på den här. Det är precis som en vanlig gitarr, men den är lite mer grov i tonen så att säga. Den du. Vilken fin skjorta du har. Ja, det ser bra på. Vi är i Åkerlänna, Askabäck, bygdegården. Och det var dans här igår. Lars Christers var här. Mycket bra. Det var lite sent. Ja. Och det var en bil kvar. Så den är vi på väg att hämta nu. Okej. Okay. Ja, mycket trevligt. Mycket trevligt. Dans, dans. Ja, tradition här i Åkerlänna. Jag vet börjar bli det. Ja, det är tradition. Det får ni göra nästa år. Ja, också. Det hoppas jag. Hejsan. Det här går. Hejsan. Vem är du? Olle Persson heter jag. Och jag är med och arrangerar fester här i Åkerlänna. Jag är representant för IK Hinden. Och vi arrangerar ihop med bygdegårdsföreningen. Så vi är samma arrangemang. Och igår då hade vi den vanliga. Vi brukar alltid köra Kristi Himmelfärd och ha Lars Christer. Så det är en toppenkväll. Och det var likadant igår. Alla tyckte det var roligt och frågade när det blir dans igen. Så att då är det väl bra, förstår jag. Det är fint. Ja. Och när blir det dans igen? Ja, nu blir det i augusti, slutet av augusti. Och då har vi Hör och häpna Lasse Stefans. Ja, vi har ju Yngve med som förutom att han är chaufför så är han även dragspelsreparatör. Ja. Försöka på det. Vad sa här ser du, baskoppling ser ut på ett gammalt... Vad du ser? Grisera, höll jag på att säga, vad heter det? Grasera, nej, grasso. Ja. Innan vi sätter ihop det alldeles så ska jag prova då. Jag ska spela ett väldigt svårt stycke som heter... Kornsåret. Ja, inte kornsåret tar när utten simmar över åsdammen. Det är få som kan spela den. Funkar perfekt faktiskt. Utan simmade den här hos natten. Gick inget bra för den ute. Han sjöng.
ändå hitta en hundring. Vinner ju från Mickes. Finders keepers, loser sweepers. Jag ska äta upp. Jag tar en skål för dig, skål. Du, vart är vi någonstans? Jakobs loge. Det är paus. Var ska jag titta? Jag tittar där. Du kan titta där. Ja, här är min buggkompis Rasmus, Jakob. Vad heter efternamn? Jakob Nygren. Nygren. Jag sa fel först. Har vi roligt? Jajamän, vi väntar på midsommar i natt, den låten. Och den här... vad heter den då? Traktorlåten. Traktorlåten kommer. Ja. Ser vi den? Bra. Nej, det är röj ikväll. Det har ju du sett till. Är det inte så? Härligt. Vad säger du då? Vem av alla namn är du? Sandra. Jag har inte mig. Har du roligt? Ja. Vad är bäst med att vara på Jakobs loge? Dansa. Ja, bra. Vad tycker du är bäst med att vara på Jakobs loge? Dans, luftgevärsskytt och öl. Och grejer då. Nej, jag är ju helt övertygad om att det är bandet som är det bästa ikväll. Alltså. Det är ju så. Ja, bra. Ölen kommer ju till en bra andra plats, men bandet är ju bäst. Alltså. Ja. Det bara är ju så. Varför måste vi prata genom linsen? Ja, ni kan prata med mig så pratar ni över linsen. Okej. Okay. Hur går det där inne då? Jo, tack. Jag tycker det går ganska bra. Hur går det här ute? Ni är duktiga. Tack. Det är fint. Mycket bra. Mycket bra. Är det ni som intervjuar mig nu? Ja, det är det. Kan man säga. Hur fortsätter kvällen? Jag var inte riktigt tänkt så, men tack ändå. Hur fortsätter kvällen? Hur den fortsätter? Nu ska jag gå och äta smörgåstårta, sen ska jag se om det är någon som skjuter pricken. Vem är du? Ja, jag är... Du med ju, jag filmar ju. Ja, just det. Vad är det bästa nu när det är säsongspremiär här på Jakobs loge? Lars Kristers! Jag tänkte säga det att ni är... Och väntan på midsommarnatten, den låten. Bästa är väl att jag står längst fram i scen och håller igång så att det blir... Woho! Eller vad tycker du själv? Jag håller med. Det är alldeles för lite... Woho! Ja! Nej, gå till! Woho! Härligt! Härligt, nu kör vi! Vi syns sen. Ja, tackar. Jo, jag är Movistone Production, Sten Sandvall från Degerfors och jag är här för att filma Lars Kristers och jag vet inte vilka det är än, så jag ska gå in och kolla dem. Det ska vara några kändisar från tv för 6 år sedan, säger du, men det är jag inte säker på. Så jag ska kolla upp om jag vet vilka det är. Lycka till! Ja, tack så mycket! Hejsan! Hallå, hallå, hallå! Vem är du? Tommy heter jag. Härligt. Ja. Vart är vi någonstans? Vi är i Kungens park igen och lyssnar på Lars Kristers. Riktigt gott band. Härligt. Och vad kan en sån här stilig herre heta då? Han heter Kim. Härligt. Och vi firar med en öl till ett band. Härligt. Det är en trevlig kväll. Mycket trevlig kväll. Må ölen vara med dig hela kvällen. Nej, det kommer nog bli en ny öl. Kommer inte samt. Vad är ditt syfte med kvällen? Ja, säg det. Ha en trevlig kväll. Se vad den kan. Det kan bli av det hela. Den spelar ju bra musik, så det är bara det fint. Härligt. Och du dansar och svänger dina lurbia? Yes. Så gott det går. Hej, du glade! Hej, du glade. Du är ännu gladare. Du. Vem är du och hur mår du? Jag heter Susanne och jag mår jättebra. Jag är så lycklig att få träffa er. Vad härligt. Så fint. Jag trodde du skulle träffa mig. Nej, jag vill inte. Ni spelar bra. Tack för det. Ja, de hjärtat bankar bra. För er. Har du roligt då? Jag har roligt, ja. Det är huvudsaken. Ni har spelat så jävla fina bitar. Alltså, så jag har varit skörroligt. Fint. Tack för det. Jag tycker om er. Tack. Vi tycker om dig också. Hej alla tittare. Nu är vi tillbaka till anrik mark för oss. Vi var här 10-12 år sedan i början av våran karriär och spelade på en sån här 70-tals temaafton. Och nu är vi tillbaka här i, vad heter logen Anders? Torskeden.
Just det. Och det kommer ju gå då i 70-talsanda den här kvällen. Och jag ska plocka fram lite priser som jag tänkt bjussa på till bäst klädda par. Och stuffparty, det måste ju funka bra. Ja, det ser man ju. Det är ju välklädda killar. Absolut. Redan på den tiden kunde vi klä oss ordentligt. Och jag såg fina andra priser. En oöppnad tapetrulle från 67 kanske. Möjligen 71. Fina priser att vinna ikväll. Hej då! Kan du improvisera lite jazz? Det är jazz. Jaha, vad har vi här för fint då? Här har vi dagens tröja här, vet du. Nyinköpt. Helt splitter ny från 73. Ja, något sånt. Vi ska köra järnet ikväll. Oj, vad det pinnar på. Fattas det något ändå? Pröva lite kärlek någon gång. Fyrarna hopar sig långt över skam på dig. Pröva lite kärlek någon gång. Det är gott. Om fina grejer här, men en smak. Om du kärlek här, känns det okej, okej. Är det synd om dig? På ett nytt partaj, drinkar du lite fly. Pröva lite kärlek någon gång. Ser ju i bilen med, blir du så glad om det. Pröva lite kärlek någon gång. Det är gott. Om fina grejer här, men en smak.
a horror show. Petty, petty, baby, it's called rock and roll. Vi befinner oss i Torskelogen, mitt i Värmlandsskogen. Och varför? Det är för att det är den bästa platsen att ha partaj på. Kort och gott. Ja. Nu står vi här med Erik. Vad har du där? Senap och näring på burk. Ja. Kan man smaka lite senap? Kan du få? Ja. Roligt. Hej, vem är du? Fredrik. Arrangör. När var det vi var här första gången? 04. Har du någon anekdot att förtälja från den gången? Peter var uppe längst. Satt mitt på gården här i en plaststol och spelade när jag kom upp. Minnen man helst glömmer. Ja, det var ju, ja precis. Jag tänkte att ni hade åkt, men han var kvar. Ja. Nej, det var bra. Alla hade åkt utom Peter. Alla hade åkt utom Peter. Det blir bara suddigt. Ja, det gör det. Det går inte. Det är RO hela kamera. Kamera. Vi lägger på svartvitt. Ja, men det är bra. Tänk vad roligt att vara här på Logyran. Och Lars Christer är ju här. Mm, underbart. Åh, nu är vi igång igen. Jag tänker han säger här. Fint. Allt kläder i en skönhet. Inget missbryder en ful. Vad har du för tankar om kvällen? Ja, det kommer att bli väldigt roligt tror jag. Väldigt kul ska det bli. Vad händer? Vad gör vi? Vi är på 70-talsfest här. På Logyran. Ja. Mm. Vad fina ni är. Tack. Ja, tack för tack. Var ni ens födda på 70-talet? Nej. Men ni har kvar kläder från mamma och pappa kanske? Eller? Mamma har sytt. Kanske inte så mycket från pappa då? Nej, inte. Nej, inte. Nej. Underbyxorna då kanske? Ja. Underbyxorna från pappa. Ja. Ja, men det är fint. Vad tror ni om kvällen? Jag tror det kommer bli jättebra. Toppen fint. Mm. Mm. Orkestern kommer att sköta sig. Ja, det hoppas vi. Det tror vi. Ja, tack. Så var det. Pripps blå, en klassiker. 70-talet. Så vad har vi förväntningar på kvällen? Vi har inga förväntningar alls. Bara det blir i närheten så bra som det varit för 10 år sedan. Så är vi nöjda. Sen tänkte vi, sen har vi, jo vi har förväntningar har vi. Visst, Lars Christer spelar kanske. Ja, ett par timmar kanske va? Eller? Ja, vad minst. Vad har ni tänkt? Och här sitter en man som vi en gång kristnade till. Jigsmannen. Jajamän. Av förklarliga skäl. Ja. Jag tror att han har blivit något kortare. Mannen eller tröjan? Ja, mannen. Eller röva. Han kommer längre ner tror jag. För att det är längre mellan nacken och ryggslutet på något vis. Ja, det händer. Så menar jag det på ett bra sätt. Faktiskt. Ja. Kolla här då. Vad har du för tankar om kvällen? Silver. Jag har stora förväntningar. Jag är sugen på det här tälthörnan som jag stod i inbjudan. Vi skulle trivs med myggljus, jag stod det. Myggljus? Ljus. Ja. Myggljus. Det är något nytt där. Myggljus. Ja. Kväll vill jag rajta en tajtan med Lars Christers. Och sen åker vi till... Sen styr vi kosan hemåt, men först genom Grycksbo. För det är så jävla fint det så. Vem är du? Roine Nilsson. Kallas? Proppen. Just det. Ja. Och vad har du gjort idag? Spelat rummar. Med? Lars Christer. Men du kan väl för fan utveckla lite, prata själv. Ska jag behöva dra allting ur? Jo, alltså, ja. Jo, vad har du gjort idag? Spelat rummar med Lars Christer. Fantastiskt trevlig kväll i... Logyran. Så kan det ju inte heta. Nej, vi är på Torskhetslogen. Utanför Molkon. Fantastiskt trevligt. Micke åkte till Nashville han. Ja. Och då hade lämnat mig här. Vänligheten att hoppa in. Ja. Och guida oss genom kvällen med ett stadigt trumbit som han höll fast vid hela kvällen faktiskt. Ja.
typ. Samma bit hela kvällen. Hela, ja, jo, det börjar klockan 9, sen slutar det nyss. Ja. Har vi haft roligt? Jätteroligt. Visst har vi det? Fantastiskt kul. Ja. Det är en helt fantastisk kväll. Ja. Det är... Och fantastiskt roliga människor. Det kan inte bli bättre än så. Nej. Och vad händer nu, Peter? Vad... Nu går vi på semester. Och jag dricker en öl här. Det är faktiskt första jag druckit sedan jag varit 18. Förmodligen. Not! Förmodligen. På semestern ska jag, har jag tänkt att jag ska åka motorcykel, läsa bra bok, jag ska sola och bada, men inte dricka någon piña colada. Jag ska resa och se världen. Jag ska fixa mitt hus. Det är vad jag har tänkt och planerat i korta drag. Vad jag kommer att göra på semestern, det är väl ungefär att ligga på soffan och peta min navel förmodligen.